får prata. Han gör mig ju inte så här. Pud. Vadå pud? YouTube ljud. Kaka. Och kakor. Kaka the unstoppable football player. Han lägger konduret. Nu har jag laddat ner FIFA 10. Gör du det? Till datorn? Men man måste bränna det på en CD. Ja, men det är asligt. Men finns det en CD som man kan bränna 7 GB på? Ja. Vart köper man sådana? Men du bara köra på. Ja. Men du kan köpa så att typ gå in på. Men finns det inte fotaffärer? Men... Jo, finns det säkert. Gå till Elgiganten så kan du fråga om de har det. Elgiganten är bäst. Mm. Vad fan. Ja, Siba är asdyrt typ. Ja, det är vad ska man göra nu? Det är en kunskapskanal. Mm.